William Seymour, som var pastor i den lilla församlingen på Azusa Street, han höll en predikan som hette Den heliga ande, församlingens biskop. Jag ska läsa ett litet utdrag ur den. Det är den heliga andes tjänst att presidera över hela Guds verk på jorden. Johannes 10:3. Jesus var vår biskop medan han var på jorden, men nu har han sänt den heliga ande, amen, för att ta hans plats, inte människor. Prisat vara hans heliga namn. Den heliga ande ska ingjuta gudomlig kraft och bringa himmelsk auktoritet. Ingen religiös församling äger någon giltighet utan hans närvaro och hans förmedling. Vi borde erkänna honom som lärarnas lärare. Anledningen till att det finns så många bland Guds folk idag som är utan gudomlig kraft och utan den erfarenhet av frälsning som blodet bringar i deras hjärtan genom den välsignade heliga andes kraft är för att de inte tagit emot anden som sin lärare, sin ledare och sin hjälpare. Jesus sa i sitt dyrbara ord att om han lämnade så skulle han sända oss en annan hjälpare. Det män och kvinnor behöver i sina liv idag är en hjälpare. Prisa vår Gud, vi har tagit emot denna välsignade hjälpare. Och det är som himlen i våra själar. Många idag tror att vi behöver nya kyrkobyggnader, strukturer av sten och tegel, moderna inrättningar, nya körer, utbildade sånger från drivhusen som kostar mellan 700 och 1500 dollar per år för sången, fina bänkar, fina kandelabrar och allt annat som skulle kunna attrahera människohjärtat och bringa själar till möteslokalen i detta, det 20:e århundradet. Många har gjort allt vad man har kunnat i den vägen, men det har misslyckats med att bringa den gudomliga kraften och med att se dyrbara själar bli frälsta. Synder har kommit till möteslokalen och hört en trevlig, fin och vältalig föreläsning om Jesus eller om någon särskild kyrka eller någon märkvärdig människa. Människor som har kommit har glatt sig åt att få se stort välstånd och folk i allra senaste modet, klädda i olika kostymer och fulla av smycken, dekorerade från topp till tå med diamanter, guld och silver. Musiken i kyrkan har varit vacker och man har upptäckt att många i kyrkan verkar vara fulla av kärlek. Men det har alltid varit en brist på kraft. Vi undrar varför synder inte blir frälst och varför kyrkan alltid bättras på men samtidigt misslyckas med att utföra det arbete som Kristus har kallat henne att göra. Det är för att människor har tagit Kristi och den heliga andes plats. Kyrkan har förstås rätt att vi behöver biskopar och äldste, men de måste få sin auktoritet från vår Herre och frälsare Jesus Kristus, och deras kvalifikationer för dessa ämbeten måste vara att de beklädda med kraft från den heliga ande. Jesus sa i Johannes 15:16 efter det att han hade utvalt sina lärjungar: ni har inte utvalt mig utan jag har utvalt er och bestämt om er att ni ska gå ut och bära frukt, sådan frukt som består för att Fadern må ge er vad ni än ber honom om i mitt namn. Prisa vare Gud. Herren Jesus ordinerar sina lärjungar med sina egna välsignade händer innan han får tillbaka till härligheten, men han la kvalifikationerna i deras hjärtan på pingstdagen när de blev döpta i den heliga ande och eld. Halleluja! Det var den auktoriteten som gjorde dem till hans vittnen till jordens ändar. För utan den välsignade heliga ande i hela hans fullhet så förmår vi inte vittna till jordens ändar. Vi måste vara medarbetare till honom, delaktiga av den heliga ande. Och sedan när han är i oss i hela sin fullhet så kommer han att manifestera sig själv. Tecken och mirakler kommer att följa. Detta är den heliga andes tjänst i församlingen. Amen. Jag ska avsluta med att läsa Frank Bartermans kända skildring av Azusa Street, som verkligen visar på hur det såg ut när den heliga ande tog över som biskop. Han skriver så här: broder Seymour då, som vi nyss hörde, satt vanligtvis bakom två tomma skokartonger som var staplade på varandra. Han brukar ofta ha sitt huvud inuti den översta, bedjandes. Det fanns ingen stolthet på Azusa. Gudstjänsterna följde på varandra utan mellanrum. Sökande själar fanns där nästan varje timme, dag och natt, hos kraften. Lokalen var aldrig stängd, aldrig heller tom. Folket kom för att möta Gud. Han var alltid där. Så därför var det ett enda långt oavbrutet möte. Mötet var inte organiserat av mänskliga ledare. Guds närvaro blev mer och mer underbar. I den där gamla byggnaden med dess låga takspärrar och glatta golv så slet Guds härlighet sönder män och kvinnor till små delar och satte sedan ihop dem igen. Det var en enormt överväldigande process.
Stolthet, högmod, ärgerighet och egoism kunde inte överleva där. Det religiösa egot predikade snabbt sin egen begravningspredikan. Inga ämnen eller teman för predikningen offentliggjordes i förtid. Inte heller vem som skulle tala. Ingen visste vad som skulle hända, vad Gud skulle göra. Allt var helt spontant, organiserat av anden. Vi ville höra ord från Gud, oavsett vem man talade genom. Vi tog inte hänsyn till person. De rika och välutbildade var likvärdiga med de fattiga och okunniga, och de hade mycket svårare död att möta. Men vi bekände bara Gud. Alla var jämlika, inget kött må förhärliga sin närhet. Alla såg likadana ut och alla hade allt gemensamt, i den meningen i vart fall att de höga var tvungna att komma ner. När folk kom till Azusa blev de ödmjuka, redo för välsignelse. Fodret placerades alltså för lamm, inte för giraffer. Alla kunde nå det. Vi befriades där från kyrklig hierarki och missbruk. Vi ville ha Gud. När vi först kom till mötet så undvek vi så långt som möjligt mänsklig kontakt och hälsningar. Vi ville möta Gud först. Vi böjde huvudet under någon bänk i hörnet bedjande som mötte människor bara i anden. Vi kände dem, inte enligt köttet längre. Mötena började av sig själva, spontant, och innehöll vittnesbörd, lovsång och tillbedjan. Vittnesbörden jäktades aldrig om någon. Vi hade ju inget program att följa, var inte tvungna att hålla en viss tidsplan. Vår tid var Herrens. Vi hade äkta vittnesbörd, hjärtas upplevelse. Annars tycker man ju att kortare vittnesbörd desto bättre, men det tyckte inte vi. Ett dussin människor kunde stå upp samtidigt och själva på grund av Guds mäktiga kraft. Vi behövde inte ha tillstånd från någon ledare. Och vi var fria från lagiskhet. Vi tystades av Gud när vi bad till honom på mötena. Vi koncentrerade oss på honom. Alla lydde Gud i ödmjukhet och saktmod. Vi var sannerligen varandra tillgivna i broderlig kärlek. Gud förmådde att tala genom vem som helst. Vi bad för detta ständigt. Någon kunde slutligen gå upp och delge ett budskap från Herren. Alla accepterade detta. Det kunde vara ett barn, en kvinna eller man. Det kunde vara från bakre eller främre raden. Det spelade ingen roll. Vi gladdes åt att Gud handlade. Ingen ville visa upp sig själv. Vi ville bara lyda Gud. Faktum är att det var en Guds atmosfär där som förbjöd vem som helst, utom möjligtvis en dåre, att höja sin röst utan att riktigt smörja sig till detta. Om någon gjorde det utan smörjelse stod det inte lång tid innan han eller hon tystnade. Det var verkligen underbara dagar. Jag brukar ofta säga att jag skulle hellre leva 6 månader där än 50 år av vanligt liv. Men Gud är densamma idag, det är bara vi som har förändrats. När någon talade så kunde anden helt plötsligt fylla hela församlingen. Gud själv kallade till förbön. Människor föll ner på golvet som de var slagna i en strid, eller så rusade massor av folk till altaret för att söka Gud. Scenariet påminner ibland som en skog av nedhuggna träd. Det fanns ingen motsvarighet i sån scenario. Det var aldrig någon människa som kallade folk till altaret för förbön. Gud kallade dem. Och predikanten visste när han skulle sluta. När Gud talade så lydde vi honom alla. Det var en fasansfull försyndelse att hindra andens röst. Hela byggnaden var försjunken i bön. Gud var i sitt heliga tempel. Faktum är att några påstår sig ha sett Shekinah-härligheten skina ovanför byggnaden på natten. Det tvivlar jag inte på. Jag stannade upp flera gånger inom 2 kvarter från Azusa för att be om kraft innan jag förmår gå vidare. Guds närvaro var så stark där. Nu ska vi be om.